Mm. Faktiskt. Ja. Nej, sen... Så ja. Mm. Sabot! Hola padeleros! Vi har inga direkta repliker liksom. Nej, utan det är du, så här. Du ska vara helt wild and loose. Nytt avsnitt till vloggen. Vloggen utan namn, det tar vi på sikt. Det viktiga är att vi får ihop materialet och kommer ut i etern med det här. Så med mig Kalle idag. Vi kör, ja live är det inte, men vi filmar på Mellby Paddelcenter. Ja. Utanför Båsta. Utanför Båsta. Båstas nya paddelcenter helt enkelt. Det är dina hemtrakter där. Det är mina hemtrakter. Mm. Mina hemtrakter. Så det är lite som när Zlatan kommer till Rosengård, när Kalle kommer till Båsta. Ja, men det kan vi se här i hallen. Det är jag, Andreas och... Fyra stycken paddelspelare här inne på, sen så är den helt lite nedsläckt. Ja. Så men man känner sig verkligen som en stjärna. Ja, enorm kö utanför dock, men vi tar det på sikt när vi kommer in. Okej, vi kommer köra några avsnitt frågor och svar. Och jag är tacksam för att Kalle är med mig, så ni slipper bara höra min Göinge-dialekt rakt igenom hela Jag trodde du var från Perstorp. Det är en period i mitt liv som jag är från Perstorp. Sen är det ju Tyring och det är en jäkla skillnad. Ja, ja. Rent ut sagt. Så jag har fått en del frågor de senaste månaderna. Dels till min mail via bloggen men också via Instagram. Så jag tänkte vi gör ett klipp här och så diskuterar vi de olika frågorna som kommer in från följarna. Fortsätt skicka frågor. Jag tycker det är skitkul att vara i kontakt med alla som är sugna och taggade för padden. Ja, men som vill veta mer, helt enkelt. Ja. Kalle skriver också till mig ibland. Ja, jag skriver och frågar så säger Andreas helt enkelt det är nog bättre att du bara skiter i det, Kalle. Ja, det har varit tipset många gånger. Nej, men ibland handlar ju hans frågor även om padden. Okej. Första frågan, och det är egentligen två som jag har klumpat ihop, och det står följande. Du skriver ofta om att vara tung att möta och ha tyngd i slagen, men mer ingående. Vad menar du med det? Och lite på ämnet är också, vad är dina främsta tips för att träna upp volley? Vad tänker du kring tyngd? En tung spelare att möta. Du har ju stött på några i Spanien nu, minst sagt. Ja, en tung, alltså det beror ju på lite vad man menar, för att på sätt och vis kan man också tänka att det är en tung spelare att möta när det är någon som inte missar. Ja. Det kan också vara tungt. Mm. Men om man kanske fokuserar mer på spelstilen och framförallt att de hela tiden slår tillbaka slag som helt enkelt är tunga att returnera. Vad är tungt att returnera? Jo, egentligen så man skulle kunna säga att när spelarna, ifall motståndaren då har en väldigt bra träff, en väldigt bra bollträff, så är det precis som att även ifall slaget inte går hårdare i luften eller bollen går snabbare i luften, så känns det som att bollen väger mer när man sätter dit racket igen. Mm. Är jag inne på lite rätt ämne eller hur tänker du? Ja, jag tänker ju just det här med att bollträffen gör att bollen är så låg och möter hela tiden. Det känns som att du får jobba väldigt långt ner för att få upp bollen. Ja. Och så tittar du upp och så står det liksom en bäst som täcker hela banan, just för när bollen är så flack och tung, inte nödvändigtvis snabb, nej, men tung, så får du så få alternativ. Alltså, jag känner inte att jag kan lägga bollen över hela banan. Jag kan inte lobba om jag vill, jag kan inte spela dropp om jag vill, jag kan inte lägga den mot hans eller hennes backhand om jag vill, utan det enda jag får göra är att försöka gräva. Ja. Och då blir det tungt. Ja, men till exempel man kan ju ta jättebra exempel som Danne Vindahl och Simon Vaskes i Sverige. Ja. De är jättejobbiga att möta för att båda två har väldigt bra volleys där de följer med efter bollträffen och bollarna kommer snabbt och tungt, väger mycket, och sen så är båda två väldigt nära nätet, så ifall man skulle slå tillbaka en lite sämre boll så kommer någon av dem knacka ut bollen. Då är det slut. Då är det slut på bollen. Ja. Det kan ju vara ett sätt. Sen så kan man ju också tänka att ja, men en tung spelare att möta, det kan vara någon som man tror att man har kommit förbi dem. Men så får de dit en bollträff och kommer in och slår in ett slag till. Ja. Och det är något med den här bollträffen, att om vi tänker att det här är bollen då, liksom att träffen är bakom
när man träffar bollen och sen avslutas själva svingen. Man kan säga väl klockan 6 på tennisspråk liksom. Men just att man tänker att du hela tiden skalar bollen istället för att gå egentligen rakt på klockan 6, som gör att bollen studsar upp och ut lite från racket. Ett solklart exempel är att, som jag har känt, nu får jag kanske inte så många frågor som Andreas får just kring hur man ska spela eller vad man ska tänka på. Men när jag själv har varit tränare på träningsresor i Spanien och så är det många som kommer till mig och vill skära bollen och snackar om att jag måste skära bollen mer. Och egentligen så har det inte med det att göra, för desto mer vi tänker att vi ska skära bollen och komma under till, desto mer kommer bollen bara flyta uppåt. Yes. Med på hur jag tänker så. Jag håller med. Många, så vad det egentligen handlar om för att få den effekten som vi vill, vilket är att bollen ska dö i bakvägen, är det ju att komma, precis som Andreas sa, uppifrån med racket, träffa bollen platt på, så att då får man den tunga, tunga bollträffen, och sen släpper man ner under. Skalar under. Fast det är först fokus är det på att få en tung träff på bollen. Yes. Och det är ju det som väldigt många tennisspelare kommer och har allihopa naturligt. För att de har ju blivit, alla tennisspelare har ju varit triggade eller traggade att de ska träffa sin volley platt. Mm. Och det är helt rätt. Det är helt rätt. Möjligtvis att man sen när man ställer om och ska kunna köra sina attackvolley, att man då börjar öppna upp racket lite, men det är ju först efter bollträffen. Det är först efter bollträffen, för annars kommer bollen bara flyga uppåt. Mm. Eller flyta. Och det leder oss in på nästa fråga. Skillnaden mellan en tennisvolley och en backhandvolley, det är väl just det här. Backhandvolley? Nej, förlåt, paddelvolley. Ja, okej. Skillnaden mellan en tennisvolley och en paddelvolley. Ja. Jag personligen skulle säga att transportvolleyn som man spelar, där det viktigaste egentligen är att man spelar bollen i rätt hastighet. Inte att man skär bollen, utan man vill ha en ren, platt, tung träff, precis som vi har snackat om. Är det egentligen väldigt likt en padel och en tennisvolley. Mm. Du träffar bollen med kort sving, du träffar den framför dig, både på forehand och backhanden, och du vill helt enkelt styra bollen dit. Ja, men det är helt enkelt det är riktningen och hastigheten på bollen som är det viktiga. Mm. Däremot när du får ett läge och du ska få ditt och man vill då såklart, ja, men som vi säger, skära bollen, då är det ju att man kanske har lite längre sving och släpper igenom. Ja, längre framåt. Samma grej, men lite mer av allt, men fortfarande den här träffen. För det jag kan uppleva, det är ju, vi har de här riktigt fysiska tennisspelarna. De spelar sig ofta till det här läget när man så kallat kan avgöra med en bra volley. Men där kommer tennisvolleyn igenom och så blir det lite studsigt i bakväg och så här. Ja. För att träna den här paddelvolleyn så tänkte jag tipsa om tre olika övningar. Och viktigt för mig är fötter, höfter och bål. Och det kan vi enkelt göra genom att använda koner eller markeringar på banan. Och hela tiden försöka efter bollträffen. Du matar bollen en bit framför spelaren som du tränar. Så att i Kalle i detta fallet verkligen försöka efter bollen och få med fötter och vrida upp kroppen och söka bollträffen långt framför. Och som ni ser i klippet också, börjar högt med racket, skalar och slutar igenom bollen så att säga. Nej, men så, ofta precis som du säger så är det ju när man får det läget att som Andreas säger, lite mer av allt, att ladda med lite längre sving, följa igenom lite längre efter bollträffen. Mm. När man får det läget, det är ju inte när det kommer en hård boll tillbaka. Utan det är ju när den lösa bollen kommer. Och då måste man ju söka med hela kroppen för att få hastighet på bollen. Risken med den här långa svingen, när det ska vara lite mer av allt, är att man blir sen i bollträff. Och så blir det likväl en lite ofarlig volley. En ofarlig eller okontrollerad som man missar. Också. Ja, precis. Man missar. Så det är ett tips.
Ett annat tips för att jobba upp explosiviteten och hastigheten i din rörelse till volleyn, det är att använda olika typer av gummiband som ni ser här. Funkar både på backhandvolley, förbereder med racket högt, fokusera på att verkligen explodera. Ju snabbare ni kan göra den här rörelsen med motstånd, ju mer hjälp kommer ni ha av det på banan sen. Och också viktigt, avsluta er rörelse framför, om ni tänker att kroppen utför en ram, så att vi inte fladdrar ut med okontrollerade rörelser och har svingen långt utanför den här kroppsramen. Funkar både forehand och backhand som ni ser här på klippet. Ja, mitt tredje tips kring övningar. Det finns riktningar på volleyn som är svåra att slå för att du helt enkelt behöver vika handleden. Jag tänker, din forehandvolley som backhandspelare, ska du ha ner den diagonalt eller till och med försöka få den lite mot sidoväggen, så behöver du vinkla din handled ganska mycket, vilket gör att du tappar stabilitet i volleyn, plus ställer väldigt stora krav på hur mycket du kan vända upp eller in axeln. Så när du tränar upp din volley och den här aggressiva träffen, jag rekommenderar på sin höjd att ni går efter fötterna på den spelaren ni har i krossen. Mycket, mycket, mycket mot mitten, för där får ni starkare handled. Eller till och med får han bollen rakt ner mot spelaren som är parallellt framför. Så det blir nästan, i och med att man kommer med forehandvolley i mitten, så blir det ju nästan som att man spelar en cross forehandvolley. Ja. För backhandspelaren kommer in i mitten och liksom skär tillbaka från sin forehandvolley ner mot forehandspelaren på andra sidan. Mm. Ner mot hans dubbelvägg. Yes. Precis som ni ser här i klippet. Och likadant som forehandspelare, det är faktiskt rätt stor skillnad. För du kan räkna med att du får betydligt mer backhandvolley som forehandspelare. Och då är det speciellt den här volleyn med din backhand som ska ut mot sidväggen eller kanske ner mot hörnan på din spelare diagonalt, som ställer väldigt stora tekniska krav. Så jag skulle nu vilja säga, men i början av sin paddelkarriär, undvik den. För du behöver vika handleden så mycket. Så jag, när du tränar, vik in bollen mot mitten. Eller kanske allra helst ner mot backhandspelaren som står rakt framför dig. Av en annan anledning är den bollen också extremt viktig. För som forehandspelare så handlar det oftast om att jobba in din backhandspelare i läge. Och det gör du ju med den bollen. Lite som du brukade göra för mig nu för något år sedan. Yes. Fler frågor. Varför servar inte proffsen med överskruv eller topspin? Jag får många poäng på min serv när jag spelar och använder ofta snabba topspin-servar. Yes. Yes. Varför använder inte du topspin-serv, Kalle? Nej. Jag måste säga, jag har själv använt topspin-servar lite som ett undantag förut, för några år sedan. Den stora skillnaden varför jag inte skulle ta fram den nu i en match är helt enkelt för att spelarna som jag möter är för duktiga på att försvara serven. När jag slår en boll som med topspin, oavsett ifall den studsar i bakvägg eller ifall den studsar först i sidvägg och sen i bakvägg, så allt eftersom ens motståndare blir bättre och bättre och blir bättre på att läsa väggarna, så kommer man märka att när bollarna studsar uppåt i väggarna, så ger det bara motståndarna fler möjligheter. Så desto mer studs i bakväggen som en slag ger, desto enklare för motståndarna. För studsar bollen högt upp, ja, men då har de helt plötsligt jättemånga vinklar. De kan när bollen studsar högt i bakväggen, så kan de bara vänta och låta den studsa i båda två. Och sen så kan de slå ner fötterna, de kan slå en lob, de kan attackera hårt i mitten, de kan slå dig i magen. Därför försöker man bara hålla en lågt, så att de inte kan göra skada med sin retur. Ja. Återigen tillbaka till det här med tyngden. Ja. Att låsa. Och det är väl egentligen rätt sällan i padel på högre nivå som du ser serven som en stor chans till poäng direkt. Utan det handlar ju snarare om att få en bra start på poängen, där du och din partner får den position du vill ha. Ja, så småningom, alltså det handlar ju visst, det finns väl kanske tillfällen då
de duktiga spelarna känner att de kan slå en serve kanske mot mitten och sen kan attackera mot öppen yta in mot hörnet till exempel. Men det skulle jag säga är, alltså, allt eftersom alla spelare på banan är bättre och bättre på att försvara, så får man inte några poäng på serven.